En urladdning. Och vi är ju liksom bara på småkonfekten än. Ja, Petra Strand med Algot presterade ett fantastiskt agility-lopp igår. Och vi fick lite live-kommentarer direkt efter matchen. Och vi fick höra att det var som att köra radiostyrd bil ungefär. Nu ska vi se om han är lika lättstyrd idag, den goda Algot. En mycket bra start. Oj, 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 vilken slalomingång. Det är ju löjligt snyggt. Nu ska vi se. Oj, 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 nu är det den spännande. Ja, det är bra att kunna det där kommandot framåt. För hade han inte kunnat det hade han suttit i fel tunnel. Det kan jag lova. Åh, det var en nära disken upplevelse det. Ja. Sådär. Inga fel på hinder. 32-96. Då får väl vi äntligen då ett lag med resultat. Jajaja.